Nu har vi ju ett väldigt spännande val som kommer snart i USA. Och frågan är om Barack Obama blir omvald eller om det blir någon av Rick Perry eller Michelle Bachmann. Eller Mitt Romney. Mitt Romney. Ja, eller Mitt Romney. Mm. Vad jag har sett i amerikanska medier på senaste så verkar ganska många räkna ut honom. Men det är nog mer för att Perry och Bachmann är så här, mer spektakulära personer, tror jag. Michelle Bachmann, hon seglade upp i medierna som någon form av stor favorit nyligen. Men det var inte det bara för att hon liksom kandiderade från delstat där hon hade jättemycket stöd. Och sen så jo, sig, ja. Men alltså hon är ju sån här Tea Party galning precis, liksom. Precis. Och hon är inte alla refugglade det? Nej, det kanske inte. Nej. Mitt Romney var inte det från början. Nej. Han är snarare börjat flirta med Tea Party-rörelsen på senare tid. Just det. Men under hans hela politiska karriär har gått ut på att vara en mer moderat republikan. Mm. Alltså han, med cap and trade, att liksom ha olika marknadsorienterade klimatlösningar, införa sjukförsäkring på delstatsnivå och sådär. Men det är först nu när han började märka att republikanska partiet glider åt höger, Tea Party-rörelsen får mer inflytande, så har han gått åt höger och har haft det ganska svårt att göra det, för att Tea Party-rörelsen har gått hårt åt honom för att han har infört den här sjukförsäkringen som är precis likadan som den Obama införde. Nu nämnde du klimatåtgärder här, jag måste bara ta tillfället i akt. Alltså republikanerna har en historia och en nutid av galenskap och vetenskapsfientlighet vad det gäller just klimatet. Vi har ju till exempel då någon känd, jag kommer inte ihåg vad han heter, som gick upp i talarstolen och läste ur Bibeln att ja, men det är lugnt, alltså Gud har ju ändå liksom ödet i sina händer, han bestämmer att vi inte kommer dö på grund av klimatet. Och sen så har vi då Sarah Palin som har sagt att hon älskar doften av avgaser och ingen, nu är det här faktiskt är Mitt Romney, han har ju tidigare varit lite så här att han har sagt att ja, men det finns väl ändå anledning att ta tag i det här problemet, men nu precis som du säger har han liksom backat från det här. Det är sjukt att han behöver backa från en sån självklar sak som att han säger så här, nu säger han så här, men det finns egentligen ingen forskning som stödjer det här med klimatet och så vidare. Ja, de ska vi ha eller? Ja, men jag tror att Mitt Romney kanske är det bästa alternativet på den republikanska sidan, för att Michelle Bachmann är ju hon är ju spritt språngande helt enkelt. Och Perry är ju ganska, han är ju ganska Bush-aktig liksom. Han är ju Bush Junior nästan. Ja, vissa kallar honom Bush on steroids. Ja, precis. Ja. Men han är liksom Texas-guvernör. Ja. Han har ungefär samma hjärtefrågor. Ser lite ut som Ronald Reagan. Är lite så här, ja. Men han är ju liksom, han är en reinkarnation i princip av George Bush kan man säga. Men varför, jag blir verkligen så här, varför sker det här i USA? Hur kommer det sig att de får politiker som är så här? Nu blir jag upprörd nu. Det är verkligen förbannat. Ja, nej, det är svårt att förstå. Michelle Bachmann sa häromdagen att den här stormen som kom in, det var Guds straff för att USA hade Obama som... Ja, men Maria, du är väldigt tyst. Gillar du inte amerikansk politik? Eller? Nej, jag bara funderar på hur det kommer att se att antiintellektualismen är så stor i USA. Och så har jag framme till sådana undersökning på att där USA skiljer ut sig som det land som trots att de har en väldigt hög ekonomisk standard ändå har en extremt låg procent som tror att som tror på evolutionen. Till skillnad från alla andra länder som har samma ekonomiska standard. Och det är ganska intressant. Hur blev det så? Liksom? Vad hände? Hur gjorde de fel? Och hur kommer det sig att Tea Party-rörelsen är en av de största snabbast växande politiska rörelserna i på senare tid eller modern tid? Det är ganska skrämmande, för att ofta känns det som när man börjar prata om eller när man börjar diskutera något som någon knäppjök som Bachmann eller liknande, så kan det faktiskt på något märkligt sätt bli så att de sitter vid makten 5 år senare. Alltså när folk började diskutera och ta citat från George W. Bush, då var han liksom inte president och ingen kunde tro att han skulle nå den positionen, men sen hände det. Eller för den delen liksom, Björklunds skolpolitik eller något liknande, så ratades av alla. Helt plötsligt sitter han där och ska bestämma om det för hela Sverige.
Så det är ganska läskigt ändå. Mm. Hur snabbt. Vi har ju politiker i Sverige som faktiskt vill ha motsvarighet till Tea Party i Sverige. Mm. Ja, men precis. Det finns ju de krafterna i Sverige också. Ah, för detta Centerpartiets ungdomsförbunds ordförande. Mm. Han ville ju ha det. Han gick ut och sa att vi är den nya Sveriges Tea Party-rörelse. Ah. Och KDU har väl också sagt att de vill... Att de vill vara det, eller något sådär. Att de vill ha en svensk Tea Party-rörelse. Och det kan man ju fråga sig, varför vill man det? Alltså, hur går det resonemanget när man tänker så här: nu ska vi gå ut och säga att vi vill vara den svenska Tea Party-rörelsen. Hur går det resonemanget? Varför vill man förknippa sig med de människorna? Det har jag väldigt svårt att förstå överhuvudtaget faktiskt. Alltså det finns väl människor i Sverige som lockas av den typen av liksom, att man ska sköta sig själv och staten ska inte ha så mycket inflytande. Och liksom, nu när det är allt finns ganska få etablerade partier som kommunicerar på det sättet, så ger det ändå utrymme för enskilda politiker att försöka ta det utrymmet. Och så. Så det är väl egentligen inte särskilt konstigt, kan jag tycka. Nej. Ja, men alltså, gör man en opinionsundersökning och frågar människor, om man skulle höja skatten och det skulle gå till så här, järnväg, vård, skola, så säger det är typ så här, 70% som säger ja. Men ändå, det går en rak linje mellan svenskar och amerikaner här, eller? Förlåt? Det finns en parallell här. Det går en rak linje mellan... Jag tror att det finns att man över mystifierar USA och tycker att det är så otroligt annorlunda, medan det finns element av det även i Sverige, det tror jag. Mm. Ja, det tror jag. Jag tror faktiskt också att om det är så att människor går på en retorik om att det vore bättre med sänkta skatter, då måste det ju vara så att det är politiker som har misslyckats kommunicera vad de vill göra med samhället och vilka reformer de vill genomföra och varför det är så viktigt att vi gör dem gemensamt och nödvändigt att vi genomför de reformer som behövs. Så egentligen så tror jag att det kanske är någonting som är lite problemet i svensk politik också, att det har varit väldigt få idéer både från socialdemokratin och från alliansen. Absolut, också. Att det, folk kanske inte riktigt förstår vad det egentligen är de vill och varför de i så fall behöver behöver de resurserna. Men ifall det kommer en ny kraft som kan förklara vilka reformer som behöver genomföras och få med sig människor, då tror jag också att det finns ett stort stöd för att genomföra alla de reformerna som behövs för att skapa ett hållbart samhälle till exempel. Men lite det ni säger här nu, det är att det är egentligen samma sak. USA och, ja, men det är åtminstone så här att man kan liksom lura välja så. Men problemet här, eller det jag inte ser i det ni säger, det är ju att i USA är ju den politiska skalan, den är ju förflyttad så åt extremum liksom, den är ju helt sjuk. Och det är allt åtminstone i republikanernas sina sida, det är ju otroligt bara vetenskapsfientligt. Och de, det finns inte ett enda svenskt parti som liksom förnekar klimathotet liksom. Eventuellt Sverigedemokraterna. Ja, precis. Ja. Faktiskt. Har de gjort det? Ja, deras miljöpolitiska talesperson ställde sig skeptisk till klimatförändringarna i intervju direkt efter att de kom in i riksdagen. Han har ju för övrigt sagt att han vill lägga ner all sin tid på att motverka vindkraftverk. Det känns också tryggt. Oj. Ja, men det är väl en grej nere i Skåne att man inte... Det finns massa att man inte vill ha massa vindkraftverk. Så det är väl mer det. Jakob Lund. Vi kan säga Maria kommer skåningen Skåne, bland oss blir väldigt upprörd. Krig i panelen, det är trevligt. Ja, det är trevligt.